Jag ska bestämma realdel och imaginärdel till följande komplexa tal. och Då är det så här att de här komplexa talen de är skrivna på A plus B i form. Och då är det så att den siffra som inte har något I efter sig, det är realdelen. Så det där är realdel. Och den siffra som har sedan ett I efter sig, det är imaginärdel. Så i vårt fall här då så får jag svar. Realdelen av talet Z är detsamma som den här siffran då som inte innehåller något i. Så det är fyra. Och i maskinärdel på talet Z. Det är då den siffran som står före i. Så i maskinärdelen är sju.